Gott. Ett. Två. Kör. Galopp för nummer 11, Shelby Glide. Det är nummer 1, Tornado Dream, som öppnar bra. Där utvändigt finns nummer 3, Malkin. Ett Tornado Dream för nummer 3, Malkin. Snabbt från bakspår tar sig också nummer 12, Marciano. Samtidigt som 3, Malkin är på väg att överta ledningen från ett Tornado Dream. Så kommer här ut i banan 12, Marciano. Kommer här genom den första svängen. Nummer 12, Marciano, uppvaktar ledande nummer 3, Malkin, och övertar. Upp till 500 meter kommer 12, Marciano. På kilometertiden är en 13,1. Följd av 3, Malkin, 1, Tornado Dream. Lite väl länge ner sedan har vi 8, Whiskey Akema som fjärde. Där utvändigt finns 2, Speedy Sus, följd av 9, Sobel Conway. I Sobel Conways rygg nu då stallkamraten nummer 10 Staro Ivy League. Sedan följer nummer 5 Chuan. Vi har invändigt läge som femte häst för 6 Ackerman. Följd av 4 Condor Motions avslutar 7 Appman. Kommer där upp till kilometertiden för 1000 meter. Attacken kommer då ett snabbt avancemang ifrån 9 Sobel Conway. 1000 meter på 1.16. Då kommer Sobel Conway upp utvändigt 12 Marciano. 9 Sobel Conway har landat utvändigt 12 Marciano. 3 Malkin i rygg på ledaren. Där bakom har vi ett Tornado Dream. I par med utvändiga 2 Speedy Sus. Längre ner i andra spår 10 Star och Ivy League som tredje. Ur svängen här då 12 Marciano med utvändiga Sobel Conway. Malkin finns bakom ledaren. Utsöker sig som tvåa i andra spåret Tornado Dream. 1500 meter på 1.15,5. Vi har slutvarvet kvar här då utav bronsdivisionen försök 3. Dagens dubbels inledning V75 sjätte avdelning. Snabb attack i spåren då från 10 Star och Ivy League. Har 900 meter kvar för 12 Marciano som leder med Sobel Conway utvändigt i spåren 10 Star och Ivy League 5 Chuan. Ett Tornado Dream finns som tvåa i andra spåren. Sobel Conway är uppe och känner på nummer 12 Marciano som då galopperar. Det är nummer 9 Sobel Conway utvändigt där ett Tornado Dream i spåren 10 Star och Ivy League. Kommer upp här då till 2000 meter på 1.14,9. Då är det stallkamraterna 9 Sobel Conway, 10 Star och Ivy League som är sida vid sida. Utsa också nummer 8 Whiskey Akema tagit sig. Men just nu så är det ett litet övertag för 10 Star och Ivy League. På invändiga 9 Sobel Conway där bakom smyger nummer 8 Whiskey Akema som är framme som tvåa följd av 5 Chuan. Svänger in mot upploppet i V75 sjätte avdelning så är det 10 Star och Ivy League. Men här kommer nummer 8 Whiskey Akema till angrepp. Invändigt Star och Ivy League. Whiskey Akema 5 Chuan provar också. Inne på upploppet så är det här tre hästar som kommer att göra upp. Invändigt Star och Ivy League. Här kommer 5 Chuan. Mellanhästar 8 Whiskey Akema. Kommer här den sista biten in mot mål. Bäst fart ut i banan av nummer 5 Chuan. V75-6 Securitas lopp för bronsdivisionen. Det går till Chuan, tränad av Christian Lindart som ju tränar nere i Tyskland. Det är Peter Ingves som har en kanon eftermiddag med tredje segern på Jägersro i eftermiddag som sitter i sulken. Välkommen upp, Peter Ingves! Hederspriset till Peter från Securitas efter den här segern med Juan. Ska vi se, Peter, ställ dig där, är du snäll som. Ses vi i bild också, grattis! Tackar! Vilken kanondag du har här. Ja, det måste man säga. Tredje segern kommer här nu i V75 med Juan som, ja, du gav han ett bra lopp även om det blev något spår på vägen.
Absolut, han är mycket sämre med skorna. Han sprang och taktade lite grann, men en knepig herre. Jag körde han i Danmark. Och han hade bara riktusar och norskt huvudlag. Och när jag ryckte dem i första loppet, då förlorade jag. Sen i andra gjorde jag ingenting och vann. Och jag gjorde ingenting idag heller. Vad kände han väl nu den här resten? Ja, han var så spänd och, när jag ryckte alla grejer. Så vi lät det vara och han tog dem på styrka. Hur säkert var det där sista biten? Det var rätt så säkert faktiskt. Men samtidigt så vet jag att han kan lägga av. Men han höll igång riktigt fint. Vad säger du om Filiu Sisu i uppföljningslöpningen? Jag sa där att han var lite skeptisk när han hade bakspår. Kunde inte riktigt vara med i öppningen, men jag hamnade ju hyfsat bra till. Och jag tyckte han gjorde ett godkänt lopp, men det räckte tror jag inte till en prisplacering. Men det var jämna och fina tvååringar, så det blir nog bra. Grattis till tredje segern eftermiddag, Peter. Tusen tack. Han heter Peter Ingves. Han har precis vunnit V75-6. Securitas lopp. Segerhästen Juan, tränad av Christian Lindart.